Nu en Oscar-nominerad amerikansk dokumentär som handlar om USA, världens enda supermakt som också har världens största utlandsskuld. Och den verkar skena på. That our financial condition is worse than advertised, that we need to act soon because time is working. The richest country in the world. Well, we've lost our way, quite frankly. Let me tell you how we got to where we... Dagens amerikanska statsskuld är summan av samtliga årliga budgetunderskott ända sedan USAs födelse. Den första statsskulden orsakades till stor del av frihetskriget mot britterna. Och i mars 1789, när den första federala regeringen tillträdde, uppgick statsskulden till $75 miljoner, eller runt 40% av BNP. Det skrämde USAs grundlagsfäder som agerade snabbt för att betala av skulden. Men sen kom inbördeskriget, dyrbart i både människoliv och pengar. Det gjorde USA nästintill bankrutt. Men precis som tidigare betalade man snabbt av på statsskulden. 1913 bildades USAs centralbanksystem för att kontrollera penningmängden och bankernas verksamhet. Det var också 1913 den federala inkomstskatten infördes. Första världskriget och sen flera år senare depressionen ledde till extrema ekonomiska umbäranden för miljontals amerikaner. This social security measure gives at least some protection to 30 millions of our... Under andra världskriget tog staten upp enorma lån medan den amerikanska allmänheten köpte krigsobligationer för att bidra till USAs seger. And now, ladies and gentlemen, Mr. Humphrey Vågar. Our fighting men have just won history's greatest victory for freedom. Buy bonds for their future and for your own future. We've got another bond to buy. It's official. It's all over. It's total victory. Höga försvarsutgifter under 60- och 70-talen plus nya åtaganden inom äldre- och fattigsjukvården ledde till stora offentliga utgifter och ekonomisk nedgång under 70-talet. Men sen grydde nya tider. It's morning again in America. Reaganomics, stora skattesänkningar skulle stimulera tillväxten och därmed öka skatteintäkter. We have piled deficit upon deficit, mortgaging our future and our children's future for the temporary convenience of the present. Read my lips. Men statsskulden exploderade under 80-talet och steg återigen till nästan 2/3 av BNP. En fundamental förändring hade inträffat. USA hade börjat bli skuldmissbrukare. Aldrig tidigare i landets historia hade skuldbördan ökat så mycket under en period av fred och välstånd. Kalla kriget var visserligen över, men till ett extremt högt pris, och oron spred sig bland amerikaner. We're slipping this huge hidden check for our free lunch to our children and our grandchildren. And you ain't seen nothing yet. Too well. We've been running deficits of $200 to $300 billion, which is quite a bit of money. Under de senaste 40 åren har USA haft 35 budgetunderskott och bara 5 budgetöverskott. Men i åratal har det funnits stora årliga överskott i pensionssystemet. Överskott som används för att finansiera andra utgifter i den federala budgeten. Utan överskotten i pensionssystemet skulle budgetunderskotten sett mycket värre ut. This is something that's utterly unsustainable, and remember, all of that has happened before the baby boomers retire. And the baby boomers are not a projection. They're born, they're out there, they're going to be eligible for Social Security and Medicare, and yet we can't pay our bills now. Om mindre än 10 år kommer pensionssystemet att betala ut mer än det får in. Och i takt med att allt fler i babyboom-generationen går i pension blir situationen värre. 2017 kommer pensionssystemet inte längre att kunna bidra till att sänka budgetunderskottet, utan istället öka på det.
Stigande sjukvårdskostnader för personer över 65 och andra federala utgifter gör framtidsutsikterna dystra. The only issue that's more severe than this would be the idea that an Islamic fundamentalist would get his hands on or her hands on a nuclear weapon and use it against us. Beyond that, there's nothing that's more severe than this. This issue represents the potential fiscal meltdown of this nation, and it absolutely guarantees, if it's not addressed, that our children will have less of a quality of life than we do.